Människan är förklagan böjd, aldrig blir man riktigt nöjd. Jämt om makten tävlar vi. Om man ville pruta av något upp på sina krav, blev det mera harmoni. Någonting att äta, någonting att dricka, någonting att älska och att hålla kär i allt jag begär. Varför ska man gräva efter guld och sträva efter att nå lyckan där den ändå aldrig är? Andra må söka efter ting som förgår. Ja, för min del jag är nöjd om bara jag får någonting att äta, någonting att dricka, någon till att älska och att hålla kär.